får ni sätta igång den. Vad ska vi göra sen? Där dansar den. Och hon står bara helt tråkig. Och nu? Ja! Ja! Härligt! Kan det hålla på i all evighet eller stoppar den någon gång? Nej, jag stoppar aldrig. Den bara fortsätter och fortsätter. Ja, man ska ju sätta såna där om. Kan inte du visa koden? Vad det är som gör att den aldrig slutar? Kan vi inte ta ner... Där. Där. Vad är det som gör att det bara fortsätter och fortsätter? Den. Det är den där sista. Bra jobbat! Vi har satsat på alla. Och här har vi uppdraget. Var vi vidare?